Och jag ska faktiskt börja med att visa en film. Så lite rörlig bild. Men så premiärfilmen jag såg var något som utspelar sig på Skandinaviska censurbyrån som ligger mitt emot där jag bor på Kungsgatan. Så det var kul att se som någon sorts vardagsliv pågå för nästan 100 år sedan då, utanför min egen dörr. Det var jättekul. Nu har jag glömt vilken förort det var, men det är en man och en kvinna som har donerat sina 8mm filmer. Som är någon, om det är Vällingby eller någon av de här riktigt framsynta rekordprogramsförorterna. Och de är väldigt tjusiga och det doftar väldigt mycket 60-tal och man ser precis hur det ser ut när det var nybyggt. Och ur det vardagliga perspektivet, det är ganska sällan och som verkligen är på riktigt och utan ambition att roa eller förföra eller att föra fram något budskap. Det finns en film med Martin Ljung från sent 50-tal som är väldigt fin. Han gör reklam för Stockholm på engelska. Den är ganska knasig. Ja, Köpenhamn, well. Ja, men det här är inte Köpenhamn, det är Stockholm. Nordens Venedig. Då har jag kommit fel stad. Man alltid blandar ihop dessa. Ah, Stockholm. En väldigt romantiserande blick på stan. Den tycker jag väldigt mycket om. Vackra kläder skapar också atmosfär. Varje kvinna får en känsla av lyx och fest i en luftig vårmodell. Men då gäller det förstås att det är riktigt goda hamburgare. Jag har sett alla husmorsfilmer. Det är ju en särskild favorit i mitt hjärta. Och nu ska ni få några fina idéer för badrummet och köket. Vad jag minns så var det ju så att de här husmorsfilmerna gick på eftermiddagarna på biograferna och kostade ingenting att se dem. Jag kan varmt rekommendera dem. Ett lätt tryck på flaskan, torka och glaset blir rent utan ränder. Det finns ju många sätt att leta runt eller skumma runt i arkivet. Att det är tillgängliggjort på det här sättet är fantastiskt. Oj, nu ska vi sluta. Oj. Premiärfilmen jag såg var så, och då ska vi sätta upp den här igen. Så där. Jag heter alltså Kajsa Hedström och är ansvarig för filmarkiv.se. Och jag skulle börja med att tacka för den här inbjudan. Det är väldigt roligt att komma hit och faktiskt få prata om ett digitalt tillgängliggörande av filmarvet i praktiken. Att tillgängliggörande av kulturarv har pågått på kulturarvsinstitutioner runt om i världen de senaste decennierna, det är säkert alla här inne medvetna om. Och nu är det ju ett stort fokusområde. Men vi var lite mer lost in space i början på 00-talet då frågan var om, hur och vad. Att vi skulle göra det bestämdes nog ganska snart på Filminstitutet, men sen följde år av diskussioner på vad och hur. Hela den svenska filmhistorien frågade vi oss. Då kokade det ner till att vi skulle visa den typen av filmer i våra samlingar som inte tillgängliggörs på annat sätt, det vill säga visas inte på cinematek, visas inte på tv, då inte gavs ut på DVD, nu ligga på vad. Det vill säga allting utom den långa spelfilmen som speglar framväxten av vårt samhälle från 1896 och framåt. I ett tidigt skede så kontaktade vi Kungliga biblioteket för att samarbeta eftersom vi båda är offentligt finansierade institutioner. Och efter några månaders diskussioner så blev det ett 50-50-samarbete och vi började arbetet med en institutionsneutral sajt. Och det är ju nämligen så att på Svenska Filminstitutet, arkivet på Svenska Filminstitutet
är arkivet för biografvisad film. Och den här typen av filmer vi pratar om, så har vi 6000 korta svenska filmer. KB omfattas ju av pliktexemplar, och Statens ljud- och bildarkiv, eller gamla arkivet för ljud och bild, har sedan 1979 samlat in exemplar av audiovisuellt material. Och de får, det är lite svårt att få ut en siffra på hur många de har i sin samling, eftersom de ska ta ett exemplar av allting som kommer in. Men roughly så har vi kommit fram till att det är ungefär 12 000 filmer. 2002 så startades på initiativ av Svenska Filminstitutet Filmarkivet i Grängesberg, som är arkivet för den icke-biografvisade filmen, för den icke-censurstämplade filmen. Det vill säga, där finns också mycket beställningsfilm och undervisningsfilm, men också det som vi kallar amatörfilm. Och det är klart att när de uppmanade i, jag tror det var typ Aktuellt, Svenska Folket att skicka in sina hemmafilmer, så blev det väldigt många julaftnar. Och det finns ju begränsat hur intressant det är för allmänheten att titta på alla andras jular. Men det kanske finns ett stort intresse i framtiden. Men det finns också annat unikt material, eftersom det just är det oredigerade och okommenterade. Till exempel så fick vi in en film som en person vars mamma, 17 år gammal, hade fått en 16 mm kamera och filmade sin mammas etablissemang i Helsingborg 1937. Det är fina bilder, det är stumt, så det är ingen musik, men det är fina bilder på när man ser att de dansar och frisyrer och kläder och sånt. Däremot har vi ganska många bilder på det, både i våra arkiv och på sajten. Men helt plötsligt, bland när de satt där och glammade, som vi tror, så är det en man som gör en Hitler-parodi. Jaha, såg svenska folket på Hitler på det här sättet 1937. Det finns en annan film som är inspelad i maj 1939, en resa. Som heter Bilresan till kontinenten, där vi svischar förbi Berlin och ser soldaterna och ner till Rom, där vi går på en hästtävling med Mussolini. Det är någonting också att man har både frun vid poolen och revolutionen på gatan i Havanna. Vi tror att man kanske kan ge en annan syn på vår historieskrivning. Och där finns det 9000 timmar film. Vi har också kontaktade SVT tidigt och frågade om de ville vara med och samarbeta. Och först så sa de att de inte kunde samarbeta med organisationer som de var satta att granska. Men vi fortsatte de här diskussionerna och kom fram till att vi naturligtvis ska samarbeta. Och de har rättigheterna till det som kallas SF-kinopaketet, som ingår alla SFs journalfilmer och kortfilmer fram till slutet av 60-talet, som de då köpte och förvaltade. Det är 5500 filmer. Och bara som ett exempel så var jag besökte Volvo-arkivet igår. Och bara de har 5800 filmer. Det vill säga att det finns väldigt, väldigt många filmer som inte är kanske en del av den kanoniserade filmhistorien, men som definitivt är en del av vår filmhistoria och som nu får ett nytt liv. Men så blev filmarkivet.se till, och vi var ju lite oroliga i början att folk liksom, att skulle folk förstå vad det var för någonting. Om man gick in på filmarkivet.se trodde man att man skulle hitta Millenniumfilmen för några år sedan, för det är ju också en arkivfilm nu. Så vi satsar ganska mycket på att hjälpa människor in i form av kategorier och i teman. Vissa tyckte redan då att varför slänger inte bara ut alla filmerna på YouTube och så låter ni användarna stå för metadatan. Uppenbarligen så tyckte vi inte det då, utan vi anser också att det är viktigt att vilka som är avsändare. Det är viktigt att ge den metadata vi har. Och dessutom som filmarkiv så tycker vi ju egentligen att film ska visas på filmbas i biograf. Nu förstår vi att vi måste ändra på det. Men då ska vi åtminstone ha en korrekt återgivning av utgångsmaterial och dessutom visa filmerna i rätt format och rätt hastighet.
materialet på filmarkivet.se är ju i mångt och mycket väldigt nationalistiskt, rasistiskt och sexistiskt. Det är ju också en del av vår 1900-talshistoria. Vi tycker att kontextualiseringen är oerhört viktig. Men och vi menar, vi censurerar inte, vi kontextualiserar. Och självklart finns det filmer som vi fortfarande inte har lagt upp, som vi har digitaliserat, där vi saknar relevant kontext och som vi inte vill spridas utan det sammanhanget. Och självklart så är det så att vi kan ju inte tvinga någon att läsa, men då har vi i varje fall som avsändare satt in den i en kontext. Här finns ju inte så många kända regissörer, inte så många kända titlar, men väldigt många kända personer, platser och händelser. Och nu ska vi se, nu ska vi komma in här. Just nu så har vi ett tema, svensk animation 100 år. Vi har också olika filtrering och till exempel geografiska platser. En stor genre och en väldigt populär genre. För det var nämligen stadsfilmen etablerades av Svenska Bio 1907. Innan så hade film visats av kringresande filmförevisare. Och i och med att man skulle etablera biografen på orten så ville man locka med bilder från platsen där lokalbefolkningen kände igen sig. Dessutom den tidiga filmen var besatt av rörelse. Det var rörelse på gator och torg och rörelse, vattnets rörelse. Det är alltid en obligatorisk fontänbild i de tidiga stadsfilmerna. Men den här genren överlevde också övergången från stumfilm till ljudfilm runt 1930. Då fick den mer en karaktär av en reklamfilm för det lokala näringslivet. Men man var ändå tvungen att ha med de här obligatoriska turistvyerna. Och den överlevde faktiskt ända in till 70-talet, så finns det stadsfilmer. Men det roliga är att det är fortfarande så att människor väljer att titta på filmer från de platser där de känner till eller har någon anknytning till. För helt ärligt så är de ju rätt tråkiga om man inte har någon anknytning till platsen. Det är lite formulär 1A. Nej. Och sen är det så här också lite filmkunskap. En av mina favoritfilmer heter Ett besök hos Selma Lagerlöf. Och förutom då att vi har en liten presentationstext och vi har metadatan, så försöker vi då också ha en fördjupningstext. Och i det här fallet handlar det om att Selma är på Mårbacka och sen åker hon in till Sunne för att titta på en film, Kejsaren av Portugalien, av Victor Sjöström från 1925. Sen åker hon tillbaka till Sunne och så sitter hon och tittar på den fysiska filmremsan. Och det är de enda bevarade bilderna av den filmen. För man ska komma, merparten av vårt stumfilmsarv har gått förlorat. Mer än 80%. Den här filmen har också musikackompanjemang av Matti Bye. Han sitter som han gör på cinematiksvisningar och improviserar framför duken och vi spelar in. Det här gör vi både för att underlätta för ovana stumfilmstittare, men också för att sätta filmen i sin kontext. För det är nämligen så att när filmerna visades på graf så var det till levande musik. Ska jag gå tillbaka till min presentation. Förlåt, nu blir jag. Så. Lite kort om digitaliseringen då. Det här var ju en verksamhet som startade inom ramen för existerande budgetar på Svenska Filminstitutet och Kungliga biblioteket. Utgångsmaterialet är för det mesta en 35 mm film. Det finns skannrar både i Grängesberg och i KB, på KB, som kan skanna i standard definition. Vi omvandlar det, kodar om det till MP4-filer och skickar upp i molnet. Och som några har pratat om här innan, och något som rör filmen mer än många andra konstformer, är ju rättigheter. Filmen är en sån ung konstform och de flesta är ju upphovsskyddade. Vi klärar rättigheter med kända rättighetsinnehavare
utan ekonomisk ersättning, vilket var nödvändigt då vi inte hade några pengar för att göra det. Än så länge har ingen nekat publicering eller krävt någon ersättning. Tvärtom så är det många som har sagt lägg ut alla filmer, för att det, äntligen så finns det, så tillgängliggörs de här filmerna som inte har tillgängliggjorts innan. Det som är lite anmärkningsvärt med rättighetsklareringen för filmerna på filmarkiv.se när man pratar om rättigheter i filmsammanhang är att de flesta är, eller mer än 50% är inte klerade med traditionella filmproducenter eller filmbolag, utan det är till organisationer och företag, efterlevande till enskilda filmer och sånt där. Och vi har 70% av filmerna som ligger ute kreerade med kända rättighetsinnehavare. 21% befinner sig i public domain, det vill säga att det är 70 år efter upphovspersonernas död eller 70 år efter första förevisande då det saknas upphovspersoner, kända upphovspersoner. Och sen har vi då 9% av det vi kallar för föräldralösa verk. Och där är det, har det inte gått 70 år efter första förevisande, men vi hittar inte bolaget, det har slutat existera, upphört existera. Eller en av upphovspersonerna har inte varit död i 70 år, men vi hittar inga efterlevande eller vi hittar inga kontakter. Och då efter en diligent search, en grundlig efterforskning, så får sen oktober förra året kulturarvsinstitutioner publicera föräldralösa verk ur samlingarna i icke-kommersiellt syfte. Vi har väldigt mycket, många reklamfilmer med kända personer som inte hade en aning om att det skulle valsa runt på nätet när de spelade in det. De kanske inte vill förknippas med den produkten eller kanske inte vill vara halvnakna i badkaren. Så även om vi inte har några juridiska rättigheter så kollar vi om det är möjligt, om de tycker att det är okej att vi lägger ut dem. Och då kan jag väl säga att det har ju alla tyckt också. Och vi pratade lite om det på lunchen här, men alltså vi har ju klerat alla titlar separat. Det är tidskrävande. Å andra sidan så är också avtalslicenser tidskrävande om man inte pratar om enormt stora samlingar och också kostsamma med medel som man inte vet om man får i fortsättningen. Vi gör ju då materialet känt och då har ju rättighetsinnehavaren en möjlighet att exploatera filmerna i andra produktioner. Vi har fått enormt mycket förfrågningar för nyproduktioner, utställningar, interaktiva läromedel och alltså corporate web, allt möjligt. Vi har varit med i teaterföreställningar och ingår i dans och så vidare. Sen vi började så har vi fått över 500 förfrågningar, vilket har resulterat i ungefär hälften har vidareanvänts. Till exempel filmen om Palme och den kommande filmen om Ingrid Bergman som ska visas i Cannes, blev det klart här häromdagen för att Ingrid Bergman skulle ha fyllt 100 år i år. Och i tv-produktioner är allt från politiska dokumentärer om hur samhället såg ut då och nu till program som Äntligen hemma eller Malå efter 10. Utställningar på Nordiska museet, Kulturhuset, Stockholm, Lunds konsthall och här på Göteborgs stadsmuseum flera gånger. Och faktiskt så är det en ny utställning som börjar nu på lördag som heter Urbanum, Människorna bygger staden. Där tre filmer kommer från filmarkivet.se. För vidareanvändning så är det såklart inga problem med kända rättighetsinnehavare. Vi hänvisar till dem och sen kan vi ge filer för en hanteringskostnad. Och inte heller med public domain, för de är fria att använda. Däremot så kan vi inte förmedla föräldralösa verk till en vidareanvändning. Målgruppen är då den breda allmänheten och det är ju också så att de här filmerna har bevarats, i många fall restaurerats av offentligt finansierade medel och offentliga medel. Och vi anser att det är lite payback time nu, att alla ska få gratis tillgång att ta del av vår gemensamma filmhistoria. Sajten möjliggör ju också för forskare och studenter vid universitet och högskolor att komplettera det skrivna ordet med film
som referensmaterial och källmaterial, vilket hittills har varit förbehållet filmstudenter. Och företrädare för olika institutioner har faktiskt pratat om en revolution när det gäller detta. Detsamma är naturligtvis lärare och elever i klassrummen, där man kan komplettera texten med bild och rörlig bild. Det finns ett stort intresse från lärare och bibliotekarier att använda sajten. Och tillsammans med barn- och ungdomsenheten på Svenska Filminstitutet så har vi tagit fram ett handledningsmaterial som heter filmarkivet.se, en resurs för skolan. Och i samband med valet i höstas, det var nämligen så att vi skulle ha lanserat filmarkivet.se i september 2010. Men som ni kanske vet, när man håller på med digital teknik så strular det sig alltid. Så vi var tvungna att skjuta upp lanseringen till februari 2011. Men vi hade börjat och skanna och förbereda valfilmer. Och valfilmer var ju en viktig del av information slash propaganda innan TV:s genombrott, och är väl fortfarande. Men emellan år 1928 till 1962 så producerades det 150 valfilmer i Sverige. Vi har valt att lägga ut allt vi har i arkiven. Det vill säga, vi har inte tagit någon hänsyn till någon representativitet, eller, utan det vi har, det lägger vi ut och tar inte ställning. Och sen så är det faktiskt en ny grej som vi har börjat med, alltså film i vården. Det har visat sig nämligen att arkivfilm är oerhört användbart i vård av dementa. Och det, på tal om att man måste liksom hitta andra kompetens, så kan vi säga att den kompetensen har inte vi, utan det ska vi samarbeta med filmpedagoger. Men det är fantastiskt vad man kan använda film till som medicin. Och sen filmbranschen, och som ni såg i inledningen här, Thomas Alfredsson, som är en av våra största fans, som sitter i badkaret med sin padda varje morgon och tittar på en film från filmarkivet.se. Och när vi bad om att han skulle vara med i den här reklamfilmen, så han sa, ja, ni kan komma och filma mig i badet. Men dagen innan han sa, nej, kom till kontoret istället. Det är nämligen, alltså grejen är att det inte bara till nyproduktion, det är också som research och inspiration. Och vi har hjälpt Thomas Alfredsson med massor med annat som inte ligger här, som, till hans nya hemliga projekt som inte är Bröderna Lejonhjärta. Men, och det är likadant till exempel för skådespelare, att kunna, Lia Boysen berättade inför Troells död över domman, att hon hade gått in och tittat på hur klädde man sig, hur pratade man, hur rörde man sig. Vilket man brukar berätta också i Historieätarna, att hur gjorde man då? Och kostymören på Historieätarna är också en som hämtar mycket inspiration på filmarkiv.se. Och gärna twittrar vidare om det. Och sen har vi utländska forskare och journalister. Det är ju en sekundär grupp, för att allt är ju på svenska i princip, förutom några undantag på engelska och ett på franska och ett på tyska. Sajten är gratis för alla, man behöver inte registrera sig, och den är inte geoblockad. Och här ser vi då spridningen av filmarkiv, och vilka som har tittat på filmarkiv.se. Som ni ser så är det faktiskt representanter från 191 länder. Men vissa är bara en person, och vi har några vita fläckar i Afrika där. Men den allra största delen, som den här siffran 857 000, är från Sverige. Och vi tror nog att de som tittar på det, USA är näst största land, att det är svensktalande som bor där. När vi pratar om det här med europeisk nivå, och jag vet att från departementets sida, vi har ju då inte aktivt arbetat med att nå ut på europeisk nivå. Och det handlar först och främst om att vi har satsat på att det ska fungera här och hemma. För att den stora språkbarriären kommer vi aldrig kunna åtgärda. Alltså att översätta och texta alla de här filmerna skulle kosta hur mycket pengar som helst och kräva jättemycket arbete. Så att, och det är mer rörliga bilder, till skillnad från fotografier, så behöver man egentligen bara vara forskare eller journalist för att kunna liksom ta åt sig innehållet. Men dessutom så är det så att jag tror att rättighetsinnehavare kan ha invändningar om vi ska aktivt arbeta med att nå ut, även om de accepterar att den inte ska vara geoblockad. Och musikklareringen kommer också bli mycket dyrare. Men med detta sagt vill jag nu säga att nu ska vi vara med i ett projekt, en EU-ansökan om, det är hemligt, men vi har inte fått pengar där. Men vi ska i alla fall ta ett första kliv ut i världen.
Och våra mål är ju då såklart tillgängliggörande av filmarvet och utbildning och forskning och vidareanvändning som jag har pratat om. Vi marknadsför oss mycket via sociala medier och främst Facebook. Och det är ju så lätt för oss, vi ligger ju bara ett klick bort menar jag. Vi har enormt många gillare, vi får enormt mycket gilla på varje film och de delar och de kommenterar. Och det är också intressant att framgången beror naturligtvis på vad vi själva lägger ut, men det är också vad andra lägger ut. Alltså, vi har ingen kontroll över vad folk sprider för någonting. Alltså i topp har legat en reklamfilm för smör i flera år. Och det är för att det delas på såna här jättestora LCHF-sajter. Och det är ju roligt, även om inte kanske är den filmen man lyfter fram först i vår svenska filmhistoria. Men det är också så, Gudrun Schymans film om förlossning i realtid nästan, födelsen ligger i topp och har delats jättemycket. Och den är då nästan en timme lång. Och sen så, vi har testat Twitter, men vi höll på med valfilmerna, men det fungerade inte och det tar jättemycket tid. Och på tal om det här med YouTube så har vi då inte lanserat. Men nu ska vi göra ett pilotprojekt med filmer vi har rättigheter för. För till exempel kollegor i Italien, Instituto Luce, har lanserat en YouTube-kanal. Alltså de når ut till enormt många människor och det är ju det som är vårt uppdrag. Och jag skulle säga det med sociala medier också, att vi håller på att bygga om sajten nu till en WordPress-sajt i open source, och där vi också har pratat om att vi ska kunna få använda genererade kommentarer eller information. Vi var rädda för att ha det när vi startade, för att det skulle bli oseriösa kommentarer, men vi märker på Facebook att alltså under de här 4 åren så har vi blockat 4 personer. 3 för rasistiska kommentarer och 1 för homofobiska kommentarer. Vi har upptäckt att man kan få väldigt mycket bra användbar info från allmänheten. När vi lanserade sajten då i februari 2011 låg drygt 300 filmer ute. Idag är det 1275 filmer. Mottagandet var över förväntan. När man gör ju såna här estimat i verksamhetsplanen, då hade jag estimerat 300 personer per dag och kanske andra året uppe i 1000 per dag. Vi hade 50 000 besök första dagen. Vi fick enormt mycket marknadsföring och det planade ut rejält. Men nu har vi nästan 1 miljon besök per år. Och det här visar glädjande nog att de här filmerna som har bevarats och restaurerats av offentliga medel, med offentliga medel, och som inte en kotte efterfrågade innan, har blivit så enormt populära. Ibland så måste man ge folk det de inte visste att de ville ha. Och dessutom så är det lite ironiskt, för att de här filmerna har ju inte visats på filmbas i biograf sen det begav sig. Men i och med att de är kända, har blivit kända genom den på webben, så har vi nu event, live-event på lite olika platser. Några gånger om året. Bland annat så presenterar vi Göteborgs epoker här i Draken under Göteborgs filmfestival, som är typ den mest populära programpunkten och säljs ut först. Det finns ju, det är samma sak som i början på 1900-talet. Vi vill se saker vi känner igen. Om de inte visats på någon annan biograf, så har de sedan visats på en biograf. För när jag går in i vår filmdatabas så har de varit i biografen i Demba på Fårö, Ingmar Bergmans biograf. Han beställde varje år jättemånga filmer på sommaren som han satt och tittade på i sin biograf. Och han var intresserad av all sorts film. Han var en filmens allätare. Och sen dess presenterade vi också program där varje sommar under Bergmanveckan. Och så bara några få ord om det. En annan väldigt populär genre är ju reklamfilmen. Och reklamfilmen är absolut vår oskrivna filmhistoria och kanske vår fula filmhistoria. För reklamfilmen skildrar ju, eller är ju en spegel av vårt samhälle, fast kanske inte så smickrande. Och utifrån det så har vi också börjat skriva om vår filmhistoria och ordna kvällar där vi bjuder in personer som kan tillföra den här kunskapen. Och
Jag har inte tid. Vi har, det här är det här samarbetet alltså mellan SFI och KB. På Svenska Filminstitutet så har vi ett stort digitaliseringsprojekt som handlar om det här. Det vi gör på filmarkiv.se är bara tillgängliggörande, det är inte bevarande. Och vi har startat ett stort projekt både i bevarande syfte och tillgängliggörande i den bästa upplösning. Men som kanske ska få presenteras på någon annan Digikult. Tack så mycket.